Budfest, avknoppningar och vinstförväntningar. Visst är det en trendkänslig börs vi ser, och här ett helt nytt Börslunch. Välkomna! Maj står i kalendern, börsen är ner 0,8% efter förstås förnyad Gulf-oro, och så börjar en del oroa sig för ett hantavirus där ute. Därför har vi kallat in 2 toppgäster. Förutom Jan Olsson som är Nordenchef på Deutsche Bank, så har vi med oss, och en känd optimist ska jag säga också, så har vi med oss Hanna Lindbo på Ålandsbanken. Din allmänna marknadskänsla idag, Hanna? Ja, just idag är det lite surt. Lite fram och tillbaka. Ja, just idag lite surare, men upp och ner. Upp och ner med hans inlägg om. Ja, men trenden har ändå varit uppåt på senaste. Så, ja. Sen 31 maj, det var väl lågpunkten på börsen, har till exempel S&P i USA gått upp 16-17% och Nasdaq 25,5%. Så det har ju varit en otroligt bra månad sedan den 31 maj, och jag tror det kommer att fortsätta. Så vi ser en optimism där ute, och jag kom ju just tillbaka från USA, där såg vi också många optimistiska tankar. 31 mars ska jag korrigera, eller 30 mars eller vad det blir, var botten. Ja, precis. Kul. Vi ska få höra mer om dina reseminnen, men du kommer lite senare i programmet, ska du få berätta om en konferens du har varit på i LA. Absolut. Men hur mycket pratar man om Hormuzsundet där? Inte mycket. Först och främst var det en finanskonferens. Det var Milken-konferensen i Los Angeles. Så vi pratar senare om det. Men generellt sett var det inte mycket som diskuterades om Mellanöstern och Ukraina. Men som jag säger, det är mer inriktat på finans än politik. Det som man pratar mycket om här är ju att vi har en budfest på börsen. Vi har Nilörn, Sint, Sleep Cycle, nu EQT är inne i dubbla budstrider. Hanna, har du några reflektioner? Ja, det är väl inte riktigt de bolagen jag har tittat på hittills, men som vi pratade om lite innan, att många småbolag som haft det lite tufft på senaste, och då är det fler som börjar snegla på om det är uppköpskandidater, så det är väl en del sånt vi kanske ser här. Utbombat när smått går dåligt, någon reflektion? Nej, jag tycker så här att det är en bra stämning på börsen. Vi såg ju förra veckan, alltså på utköp, vi såg ju förra veckan till exempel Kone som la ett jättebud på ThyssenKrupp Elevators. Det var nästan 30 miljarder euro, så en av de största transaktionerna i år på den europeiska marknaden. Och jag tror det här kommer fortsätta, och det är ju något som vi har sett i USA under första kvartalet. Många stora affärer inom healthcare och framförallt AI, tech. Och det är en trend som jag ser kommer fortsätta. Vi kommer att se många stora börsintroduktioner här senare i år. SpaceX är en, men kanske också andra. Någon reflektion kring Kone, ThyssenKrupp, den affären? Som du sa, en jätteaffär. Kanske lite dyr, men synergierna också kom ut lite högre än vad folk kanske väntat sig. Men också en affär som pratats väldigt länge om. Sen är det ju tidigt skede. Första steget är att rösta igenom det här. Så det kommer ju ta tid. Men långsiktigt ser jag ju positivt på den. Ja, framförallt. Och du ser ju på trenden i Europa. Första kvartalet på M&A-sidan är upp 40% mot förra året, första kvartalet. Och i USA ser vi liknande siffror, så det är en enormt positiv marknadsstämning där ute på M&A-affärer. Samtidigt som i media jobbar med negativa rubriker. Ja, men ni måste ju se det negativa alltid, men det är mycket positivt där ute också. Det är lättare att skriva om negativa nyheter, men jag ser enormt mycket positivt där ute. Men samtidigt tänker jag att det som man tänkte skulle vara positivt har vi inte riktigt sett avspegla sig i Essity's aktiekurs när man beskrev att man tittar på att ändå knoppa av consumer tissue, Hanna. Ja, precis. Jag var och besökte deras kapitalmarknadsdag här i Göteborg förra veckan. De upprepar finansiella målen, men som du nämnde, den stora nyheten att man gör en strategisk översyn av consumer tissue-delen. Och det här är den delen i SCT som går absolut
absolut sämst. Det är 30% av försäljningen men ännu lägre av vinsten. Men det är ju tidigt stadie. Det är skrivbordsstadie, man tittar på att sälja delar eller hela av consumer tissue eller kanske en spin-off eller att man behåller delen. Och det är ju en hel del överlappande i den här delen med resten av Essity. Så jag tror därför aktien har inte riktigt fått någon skjuts på det här som man kanske hade kunnat tro. Men jag tror att det är mycket just för att det är tidigt stadie. Det är en intressant reflektion. SKF verkar också ta väldigt lång tid, den uppdelningen. Jag vet att du är lite restriktiv med att prata om individuella bolag, men att sånt här ibland är lättare att säga än att genomföra, är det en faktor i värderingen på börsen? Ja, men absolut. Det är alltid lättare att ge tankar på affärer än att genomföra affärer. Men trenden är ju mycket positiv och vi har ju sett 2 firmor här i Sverige som tittar på avknoppningar och det kommer ju fortsätta den trenden. Så jag ser att det är renodlingar har ju alltid, jag ska säga att det är ingen ny trend, den har alltid funnits under hela mitt liv i branschen, i finansbranschen, så jag ser det inte som något nytt. Men det är många som har pratat om att Essity borde göra det här. Det är fortfarande på skrivbordsstadiet. Hur viktigt är det att man kommer i mål? Jag tror att det är viktigt för perceptionen, för värderingen att synliggöra värde. För att Essity har ju gått trögt senaste tiden och mycket av det är ju på consumer tissue. Det är väldigt låg tillväxt i det. Så gör det bra och lyckas separera det på ett bra sätt så tror jag absolut att det kommer speglas i värderingen. För just nu handlas den ju långt under historiskt snitt och egentligen är det ett bolag som är bättre idag än vad det var för några år sedan. Det är högre marginaler och sådär. Men så för sentimentet i aktien så tror jag att det är viktigt. Men det kan nog ta lite tid. Det påminner mycket om SKFs med deras automotive spin-off. Att det är överlappande både på intäktssidan, säljkanaler och så, men också på produktionssidan finns det en del överlappande. Ska vi nämna Coloplast? Det är väl delvis liknande, riktar sig till en äldre befolkning i alla fall och har gått dåligt. Ja, de har ju lite sårvård och sådär som Essity har också. Det har ju gått trögt på senaste och det har varit lite allt möjligt där. Att tillväxten varit lägre, marginalerna lägre än det kanske varit historiskt och de kommer från höga multiplar. Det är ansetts att vara ett väldigt fint kvalitetsbolag och kanske att man börjar ifrågasätta det lite. De kommer ju med rapport idag, men de hade ju vinstvarnat tidigare i april. Och rapporten i sig var väl ganska i linje med de siffrorna man hade släppt då. Och framförallt är det här förvärvet av Kerecis som är fiskhudsteknologi inom sårvård då, som går väldigt trögt. Framförallt för att ersättningsmodeller inom Medicare i USA har förändrats. Så från att man pratade tidigare om att det skulle vara 25% tillväxt så är det nu 0% tillväxt och 0% marginaler man tittar på. Så det har ju tyngt aktien under en tid här. Så det är mer industriella utköp från delverksamheter som passar in i logiken och så fast renodlingstrenden inte är ny så kommer den ånga på fortsatt. Ja, absolut. Jag ser det som en trend som alltid har funnits och den är helt logisk. När bolagen blir för stora inom vissa områden eller är inom 2-3 affärsområden som är rätt stora så är avknoppningar ett tema som kommer på agendan. Och sen betyder det inte att det är avknoppningar, det kan vara sammanslagningar och andra typer av affärer. Så jag ser det som en mycket positiv trend och det kommer säkert gå mycket bra för de här bolagen som vi diskuterade just nu. Mm. Tänk att vi ska ta lite korta nyheter också och relativt nyuppdelade Coffee Stain har presenterat sitt första hela bokslut idag. Och så här sa analytiker Kristoffer Lindström om rapporten. Man ska också ha med sig att det är otroligt stor valutaeffekt. Jag menar, de här spelen säljs ju via Steam eller på PlayStation Store eller liknande primärt. Så att då är alltså under kvartalet har det alltså 20% ungefär på topline som är bara en ren valutaeffekt. Och förhoppningsvis så kommer vi väl få se någon slags stabilisering av det längre fram. Det är även så på helåret så har vi över 120 miljoner troligtvis som påverkat cash ebit relaterat till valutaeffekterna. Så underliggande är det egentligen mer lönsamt och starkt. Aktien den är svagt upp
här pratar man ju också att man både ska dela ut pengar och genomföra återköp. Ser det här lite som en trend också? Ja, nej men absolut. Jag tycker man ser just återköpstemat mer och mer. Det kommer från flera olika bolag. Och det är någonting jag i alla fall ser väldigt positivt på. Det är aktieägarvänligt. Och om man inte kan se bättre avkastning genom att investera pengarna så tycker jag att man ska återföra till aktieägarna. Så absolut en positiv trend. Jag tänker ju på mig själv lite grann och då ser jag ju alltid gärna affärer. Så återköp är naturligtvis mycket positivt för aktieägare och bolag, men det finns ju affärer och uppköp man kan göra där ute och de har kanske bättre avkastning. Men det är naturligtvis alltid en risk som man tar som företagsledare. Tycker jag. En vädjan från bankiren till svenska folket. Sluta med återköp, köp andra bolag istället. Kan man det är inte så enkelt, men det måste naturligtvis bli en bra avkastning, en bättre avkastning än med återköp. Och grunden att återköp växer, det är ju positivt för aktieägare, men man måste ju också se trenden att bolag borde ju växa och köp av andra bolag och tredjeparter är ju mycket positivt om man genomför affärerna på ett positivt sätt. Men sen tycker jag att vi kan se många bolag som har väldigt starka balansräkningar där man inte ser att man gör något köp eller större investeringar. Eller så här, varför ska du sitta på en superstark balansräkning? Absolut. Då kan du lika väl, tycker jag, köpa tillbaka eller dela ut pengar. Men generellt sett i Norden är det ju positivt nu att vi ser den här Kona-affären, att det är ett finskt bolag och finska bolag har ju inte varit så stora på uppköp att det nu kommer en jätteaffär. Jag tror att det kommer leda till fler affärer. Och Finland är ju inte känt för många stora affärer och det här är ju jättepositivt enligt min mening. Och det kommer att bli en bra affär. Heja Finland. Heja Silex kan vi säga också. Rekylerar tyvärr ner idag 19% efter en rejäl rusning under sina första handelsdagar. Jag tänkte Silex är lite speciellt. Jag tänkte vi ska läsa lite mer nyheter. Men du nämnde ju de här jätte-AI-noteringarna som står för dörren lite grann. Kort reflektion, vad ger det med flödet av pengar när liksom 3 giganter ska in på börsen? Jag tror ju så här att man har underskattat USA i finansbranschen. Det är så mycket positivt som kommer ur USA, ur det amerikanska näringslivet och just nu ser vi de här jättebolagen i Kalifornien, framförallt Kalifornien, som kommer på börsen i år. Jag tänker framförallt på SpaceX som kanske är nästa storbolag på tur och det blir kanske världens största bolag. Och sen är det är en hel rad av andra bolag som står på tur, Anthropic och många andra. Så jag ser det här naturligtvis som en trend och det är naturligt något som Europa måste tänka på och därför tror jag att det är viktigt att det kommer en kapitalmarknadsunion i Europa som man tänker mer som en enskild marknad i Europa för att konkurrera mot de här bolagen i USA. Och jag tar nu SpaceX som ett exempel, men det är många andra som kommer. Så USA kommer ju att sätta nya det är en ny trend som vi ser med de här jättebolagen och jag tror inte det kommer stoppa, det kommer komma inom andra branscher också. Sverige, Åland, Tyskland, Finland i förening för en större marknad. Ja, men inte bara där. Jag ser Europa som en viktig marknad. Tänkte dra lite fler nyheter. Specialistläkemedelsbolaget Camurus rapport klart sämre än väntat. Valutamotvind och säsongsbetonad försäljningsmönster är förklaringen. Aktien är ner 5%. Även däcktestbolaget Arctic Falls faller och är ner över 7%. Det här var ett viktigt kvartal för bolaget. Rörelsemarginalen den sjunker från 49,2 till 42,2%. Och så DSV, kapitalmarknadsdag idag, Hanna. Ja, precis. De kom med lite 2030-mål och sådär som såg ut att vara en touch bättre än man kanske väntat sig. De förvärvade ju Schenker här för ett tag sedan. Och där ligger man i framkant med synergierna, det lyfter man fram också, det har man flaggat för tidigare. Sen pratar man om att man till 2030 att man kan spara 9 miljarder i produktionsvinster genom AI. Och det är en aktie som handlades ner tidigare år på just AI-oro. Så det var väl lite positivt ändå att man vill bemöta det.
Kan väl nämna kraftigt resultatlyft ifrån Salzgitter och tyska Bayer har också klättrat på sin rapport på europeiska börser som vi snart ska förena oss med i en gemensam marknad. Britterna däremot vill inte vara med i EU även om de ska få vara med i vår gemensamma marknad. Men de har det stökigt. Det är en stökig dag på brittiska marknaden i alla fall när det gäller statspapper. Ja, det är det politiska läget. Vi hade ju val i Storbritannien under helgen och det var lokala eller regionala val. Och den stora trenden är ju att Labour är den stora förloraren, alltså Keir Starmer och hans parti. Och den stora vinnaren har ju varit Reform, Nigel Farage. Så det är ju en trend här som vi ser i England mot höger. Och nu är ju frågan vad som händer med regeringen som sitter 2 år till, minst 2 år till. Så vi får se vad som händer med Keir Starmer och regeringen. Och det ser vi ju i marknaden idag. Den är ju mycket ifrågasatt, regeringen just nu, på ledningsstilen. Britterna är inte främmande för ett drama, men här i Sverige tuffar det på, va? Ja, exakt. Jag skulle säga, det har inte varit jättemycket drama om man ser till storbolagen och deras rapporter. I alla fall inte vinsterna har kommit in helt okej. Hanna, hur ska vi tänka kring de här vinstförväntningarna? Ja, alltså rapporterna jag tyckte det var en ganska bra rapportsäsong. Det kändes överlag som att det var lite bättre än väntat och också positiva kommentarer från bolagen. Även i USA var det ju tydligt att man slog på vinsterna rätt ordentligt och det här har ju gett stöd åt börserna trots det geopolitiska klimat vi har just nu. Men tittar man nu vad som ligger i korten, om man tittar på OMX30-bolagen så har du 10-11% i vinsttillväxt här 12 månader framöver. Antar en normaliserad värdering och utdelning, så de tar ut varandra lite. Men 10-11% avkastning från här egentligen om man tittar på vinstestimaten. Så, det är hyggligt, eller vad ska vi kalla det? Ja, jag tycker det är godtagbart i alla fall. Och sen får vi se hur den här trenden fortsätter. För nu har vi haft positiva estimatrevideringar. Kommer det fortsätta kommande kvartal eller kommer det slå igenom mer med energipriser? Det vet vi inte. Det är väl vad vissa är rädda för. Men där vi står nu så är det svårt att ändå inte vara ganska positiv, tycker jag. Trevligt. Jag vill höra få lite mer verkstadsfärg från dig, men du nämnde ju att USA är mycket starkare. Svenska vinster är hyggligt starka, Europa lite avvaktande, starkare och mer beats på resultaten på Wall Street. Jag var i USA förra veckan och känslan är ju att USA går mycket, mycket starkt. Och på alla sätt och vis. Och företagen har enorma vinster. Sen och det går nästan i alla branscher. Och sen så har det naturligtvis AI som en jättetrend i USA och i Kalifornien. Och det är något som vi kommer se mycket av i år här. Så jag ser det mycket, mycket positivt utvecklingen. Och den är mycket starkare än Europa. Många har ju haft helt fel om USA, varit rätt så negativa. Och vi ser motsatsen nu, att USA har sprungit ifrån andra länder. Men vi har i alla fall en stark exportindustri att trösta oss med. Hanna, jag var nyfiken på i verkstadssektorn så har det väl ändå varit ganska framåtlutat, är det framåtblickande eller vad ska vi säga? Ja, men precis. Alltså många bolag tycker jag pratar om att man har sett accelererad tillväxt i mars och april och att det ändå inte verkar vara någon större förköpseffekt. Det är väl Sandvik som pratar lite förköp, men det är väl lite specialfall där med Wolframpriset som har skjutit i höjden. Men annars så det verkar tuffa på ganska bra på kortcykliska sidan. Så ja, kan man tycka lite förvånande givet vad som hände i slutet av februari och som fortsatt. Men lite förvånande, men ska man agera på något sätt på det eller att det här fortsätter? Jag kanske inte hade varit allt för underviktad den sektorn ändå. För att vi har också makrosiffror, PMI-siffror på tillverkningssidan som kommer in som har sett ganska bra ut. Och nu har vi ju KPI-siffror från USA som kommer senare idag. Vi får se, men vi hade ju sysselsättningsstatistik i fredags från USA som såg väldigt starkt ut. Så det talar väl för att man inte kommer sänka räntan. Och får se hur siffrorna idag ser ut. Å andra sidan är ekonomin jättestark. Det är intressant att se amerikansk inflation. Okej,
Okej, Milken-konferensen då. Mike Milken startade skräpobligationssegmentet, en levande legend. Ja. Han har en jättekonferens i Kalifornien. Ja, nu har han grundat något, eller för 30 år sedan grundade Milken Institute. Och en del av det hela är den här konferensen i Los Angeles. Men den finns också på andra platser i världen, mindre konferenser. Men den största konferensen är i Kalifornien, i Los Angeles. Och det första som man ser där är hur stor den här konferensen är. Det är 1000 talare, 4000 gäster, officiella gäster. Sen är det enormt mycket inofficiella gäster också runt konferensen. Så det är en enorm dynamik. Och talarna är då bland de största i USA, om du tar bolagen, politiker också där, men det är framförallt en finanskonferens och alla stora fonder, alla stora banker är där och naturligtvis bolagen också. Fantastisk konferens, mycket positivt. Det är förvånansvärt hur få i Europa känner till den när du ser hur stor konferensen är. De stora temana var naturligtvis temana i Kalifornien, det är AI, det är då hälsovård, det är filantropi och det är också idrott och underhållning. Så det var de stora temana. Ska man investera i de temana då? Det man snackar om. Ja, jag tycker absolut. Det är ju enormt mycket positivt. Du hade då Shaq O'Neal i ena rummet med Tom Brady. Du hade Jensen Wang i nästa rum. Så det är en enormt bra dynamik och du får ju känslan att det är mycket, mycket positivt som kommer ur den här konferensen. Vad säger man om hälsovård? Jag tycker hälsovård har tappat liksom andel i den här AI-ruschen. Är det för billigt? Jag tycker så här. AI-ruschen drar ju in också hälsovård. Därför det finns ju AI-bolag som fokuserar på hälsovård. Så jag tror, det de sa i USA, de ser på de positiva trenderna runt AI och hälsovård snarare än alla problem. Så det var något som diskuterades där på ett forum. De sa, i USA ser vi möjligheterna med AI och hälsovård om du tar de två, men du gick in i andra branscher också. Och de sa, i Europa ser man ofta alla frågetecken runt det hela. Så de här bolagen kommer växa enormt och jag ser enormt mycket positiva trender ur det här. Så du är fortsatt överviktad USA. Du gillar fortsatt verkstad, tolkar vi det som. Någon annan favoritsektor eller någonting du tittar extra mycket på? Ja, tittar ju på allt möjligt. EQT, äger du EQT? Ja, vi äger den absolut lite grann. Historisk dag idag. Conny Jonsson lämnar ordförandeposten. Jean-Erik Salata heter han va? Tar över. Jean Salata. Jean Salata. Kort avslutande reflektion, Jan. Vad betyder det? Jag tycker mycket positivt. Det visar att det finns en succession. Sean kommer från Barings Private Equity i Asien. Är chilenare från början. Jag tror det är mycket, mycket positivt att det finns den här utvecklingen och successionen och att det är en internationell verksamhet och det visar ju också hur positivt EQT har utvecklat sig. Och det är bara på toppen, men om du ser hela bolaget med alla kontor över hela världen så det här är ju en enormt bra utveckling för bolaget så det är positivt. Mm. Och Hanna, om vi blickar lite framåt, vi har lämnat i princip rapportsäsongen bakom oss. Vad är det temat som du tycker att vi ska titta efter framöver? Vi har pratat mycket trender här idag. Alltså det är svårt att bortse från Hormuz och det styr mycket just nu. Man tittar oljepriset det första man gör varje morgon när man vaknar. Så det är väl att följa utvecklingen där. Fortsätta egentligen och se hur det slår på Q2 sen om det trillar in något mer. Men jag tror också, jag tror absolut rätt, det är naturligtvis en stor fokus på Hormuzsundet. Men man måste också tänka så här, det är också en bra ursäkt ofta och när jag sitter på banken då kan man alltid säga ja det är Hormuzsundet och så vidare. Men generellt sett så tror jag att man måste tänka på att leva vidare och tänka positiva tankar hur bolagen kan utveckla sig på grund av det som händer. Så det tror jag är mycket, mycket viktigt. Men det jag ändå tolkar det som är att om vi tittar på de svenska bolagen under den här rapportsäsongen så lyckas man ju se förbi Hormuzsundet som du har varit inne på, Hanna. Absolut. Ja, men precis. Sen är det ju ganska tidiga dagar, men hittills så verkar man inte allt för orolig i alla fall. Nej, och jag måste säga det som är mycket positivt här i Norden och det är inte bara Sverige
är att företagsledarna är mycket pragmatiska. Så jag håller med dig, Nike. Det är faktiskt något som man ser här. Det är inte full fokus bara på hormonsundet, utan bolagen växer vidare och tänker vidare. Och det är mycket positivt. Och bolagen har ju blivit betydligt bättre senaste året. De har varit igenom mycket, så de är mer flexibla och anpassningsbara än vad de var för några år sedan. Och sen måste du tänka på, om du tar på Europasidan, så har vi en av de starkaste börserna här i Norden, i Sverige. Vad trevligt det blev här på slutet. Ja. Optimistiskt. Heja Norden, mera samarbete våra länder emellan, mera optimism på våra börser och i våra sinnen. Mera börslunch till svenska folket 11.45, precis som vanligt igen imorgon och på fredag. Vi ses då. Hej då. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.